Tjena och välkommen tillbaka till Akulist-TV. Det är hockeytorsdag och det är Rögle mot Växjö. Rögle kan slänga Växjö åt helvete, sop till tippen snart. Kanske eventuellt, vi får se hur det går. Jag har gjort en jävla resa, men det är inte det vi ska prata om. Nu, lite grann. Rögle, Skåne. Vi pratar Danmark. Torel och den jävla ska vi prova. En IPA. Det gick som ny IPA på att det ser på. Och jag fick det från oss fått en jävla blåsa på insidan. Jag kan inte prata heller. Ja, i alla fall Spring Hero, helt prata. Spring Hero. Så. Snygg burk från Toel. Från Danmark. Svinninge heter orten. Bror in Toel. Sidde Svinninge, Danmark. 6,2%. Och på bolags hemsida så ska det innehålla humle aromatiskt. Det är rosmarin. Det är ananas, mango. Passionsfrukt. Grapefrukt. Ja, så här typiska som jag gillar och jag hoppas att jag kommer att gilla den här nu och den jävla ska jag prova. Jag har ingen agar. Nu. Så, det häller upp här. Jag tänker mig att det är lite ljusigt, hejs i alla fall. Så, doftar trevligt tycker jag. Ja, väldigt stadig skumkrona. Vi tar en som bild här helt enkelt. Så. Där. Det är ananas. Det är mango. Det är passionsfrukt. Det är grapefrukt. Humle aromatiskt. Väldigt bevattnas jämt den här. Skön. Jag tror det kommer vara lite pepprig också för att det är rosmarin. Får lite vitpepparfeeling över det här också. Ja, jag hugger in. Ananas. Åh, fräsch. Nästan lite. Här kom ananas, mango, papaya nästan. Väldigt onödigt mycket skum, men väldigt god, väldigt god. Oh, den här var väldigt god. Jävlar. Ja, den här tycker jag är väldigt god. Typiskt det jag tycker om. Det är fruktigt, det är humligt. Det är en liten bäska, eller det är min bäska, men jag tycker det är tropiska tröver så att det inte känns som att det är så mycket bäska. Och det är bra. Och sen är det lite sydligt för att det är citrusfrukter och sådär. Så att, ja. Men alltså inte markant sydligt ska jag säga. Fokus på tydligt glada tropiska frukter. Ananas, mango ska jag säga. Liten touch av papaya där och det är det jag säger och det är det jag tycker. Fan, han är jävligt god alltså. Ja. Fan, på vår höjdpunkt tror jag. Nej då. Och min beställning som kommit. Jag ska hämta den imorgon. Måste åka före jobbet och göra det. Och då kanske jag köper en till sån där. Det var riktigt god. Fan. Asko. Fan, det är nästan en femma på den här. Ja, jag ser 5 av 5. Det är inte många som är. Det är 100. Och sen är det Foggy, tror jag det var. Från Ruckel. Och också den här. Fantastisk. Jäkla fantastisk. Och jag har inte kylt den riktigt. Den är kall, men jag kan ha gjort att jag inte har den tillräckligt många timmar. Men ändå är den så god. Men det är två öl vi pratar om. Så. Skål på gossar.